Idag så ska jag visa hur man monterar AMDs 7000-processor och jag kommer även ge ut några tips och bra saker att tänka på när man gör detta. Hallå, hallå där, Simon heter jag och välkommen till en ny video här på kanalen. Om du istället vill ha hjälp med att montera din processor så kan vi hjälpa dig i en av våra fysiska butiker. Och var de ligger någonstans, det hittar du i beskrivningen här nedan. Så vi börjar med att öppna upp skyddet till socken, men lämna plastskyddet på. Vi trycker ner denna spärr och sen så tar vi upp den. Sen kan vi enkelt lyfta upp skyddet till socken. Vi tar fram processorn och som ni ser så finner vi pinsen på moderkortet istället för på processorn som AMD haft på deras tidigare processorer. Dessa pins får inte böjas då alla måste ha kontakt med processorn för att allt ska fungera korrekt. För att sen veta vilket håll den ska ner i så matchar vi triangeln på processorn och som den på moderkortet. Vi greppar tag i processorn på sidorna och ser till att komma in rakt samt matchar in processorn i dessa springor. Sen så drar vi ner skyddet och vi drar även ner den här spärren och kom ihåg att den kommer vara lite trög. Och när vi gör detta så kommer även plastskyddet att åka av. Detta är bra att spara om man någonsin ska ta loss processorn för då behöver man skydda sockan. Så då var processorn monterad. Nästa steg blir att montera på kylaren. Kylaren som vi har med oss kommer fästas i backplaten. Så vi tar bort dessa hakar. När man monterar en kylare så är det superviktigt att man kollar på manualen. Eftersom alla kylare har olika sätt de monteras på. Men någonting som alla har gemensamt är att de behöver ha kylpasta mellan kylaren och processorn. Men om din kylare kommer med förapplicerad kylpasta. Då skulle jag låta den vara och inte applicera på mer. Men om man själv måste applicera kylpastan, då rekommenderar kyltillverkaren Noctua för specifikt AM5 att man klickar ner totalt 5 duttar där den i mitten är 3-4 mm bred och de på varje kant är 2 mm. Sen så sätter man på sin kylare rakt ner och spänner fast den lite i taget så att kylpastan fördelas jämnt. Så jag hoppas denna guide hjälpte dig när det kommer till att montera din processor. Om ni har några frågor eller funderingar så tveka inte att kontakta vår kundservice och all den informationen hittar ni nedan. Ni får absolut inte heller glömma att likea denna video om ni gillar den. Prenumerera på kanalen för att se mer av oss. Ni får ha det så bra. Hej då!